Då vill jag fråga Annie om du skulle vilja få komma hem till gården och dejta mig. Jättegärna. Det tycker jag låter jätte. Men när du blir kär eller förälskad, är du beredd på att kämpa då för det du vill ha? Ja, jo men det är jag. Ja. Absolut. Då är det den känslan du ska ta till nu. Ja, det är väl det. Jo, men jag tänker kämpa för Dennis. Jag tror att denna sommar kommer bli jättebra. Det tror jag. Och jag hoppas verkligen att det kommer klicka med mellan mig och Dennis. Och att det kan bli någonting. Så, vi ska fortsätta. Ja, då skulle jag vilja fråga Liselott. Ja. Om du vill komma hem till gården och se hur jag har det. Och sätta dig till mig. Du vill jag jättegärna. Alltså, jag känner typ... typ jätteglad. Okej. Gärna prata, ursäkta. Du blir väldigt glad. Ja. Ja. Ja, när man kommer till gården, det ska bli jätteintressant, jättekul. Ja, jag ska ge hjärnet för att lära känna den här killen. Nu är det några som sitter på spänn här, det förstår jag ju. Vem blir den sista då? Den sista tjejen som jag vill bjuda in är Filippa. Ja. Gud, ja, jättegärna. Alltså det kändes som jag hade typ 100 kilo stenar på mig och så bara försvann allihopa när han sa mitt namn. Gud, vad glad jag blir. Nu känns det väldigt, väldigt bra. Det ska bli jätteroligt att komma dit. Åh, gud. Jag ska flytta in hos Dennis i sommar. Ni som då inte kommer med till gården. Jag ska veta att det har varit svårt. Alltså jag har hört om att våndas. Alltså vi har inte haft något bra samtal, jag och Dennis idag. Och det är en tryckt stämning i gruppen. Och vi är olika individer. Och många tar plats och många tar mindre plats. Och jag känner väl att jag inte har kunnat visa mig själv. Men ja. Jag kommer att lämna er nu. Så ta hand om tjejerna nu. Ja. Prata med dem om förväntningar inför gården och allt sånt där. Absolut. Så önskar jag alla en trevlig sommar. Vi ses snart. Hej då. Hej då. Hej. Jag blev lite kanske så här något av valen blev eller kanske lite chockad. Det var väl så man inte hade tänkt kanske. Det är väl lite blandade känslor. Det är ju jättekul att jag får komma hem till gården, men man hade kanske hoppats på att man hade fått dela tiden på gården med några andra. Jag tycker inte det är jobbigt att Annie ska följa med. Det tycker jag inte, men det är klart att man ser väl henne lite som kanske konkurrens. För jag menar, ja, hon är snygg.